Nisse, kan du bara ge en kommentar i den här linsen och säga någonting om kvällen bara? Sammanfattningsvis. Ja, jag undrar vad som... Ser lite glad ut. Nej, men jag kan inte göra det för att jag ska ju prata om Micke Räsinen här. Han var ju så otroligt... Lät så ledsen, Micke Räsinen, när man pratade med honom. Men nu står han där och ler lite, sån försvinnande hånflis. Jag är fascinerad över de som bygger vägar. För att det måste vara svårt att få rätt väg och rätt skylt att passa ihop innan man vet det. Det är som ett pussel. Vi kommer säkert komma någonstans nu. Om då blir vi fel. Men Göteborg till exempel. Och då måste man mer veta vart man ska. Men du, de som vi... Ja, men det måste ju vara svårt. Undrar om någon någonsin har satt en skylt fel. Fram i Stockholm. Ja, fram i Stockholm. Sinan Persades klubb. Ja. Hur var det? Det var jättebra. Micke Räsinen är också här. Där är han. Han har den klubben tillsammans med Sinat. Har du inte det? Nej. Jag trodde du hade det. Nej. Tjejklubb. Det är tjejklubb. Ja, men du är ju den tjejaste killen vi vet. Micke Räsinen. Med lite negativ ton sa du det med. Det är en tjejklubb. Nej. Positiv. Ja, positiv. Du har otroligt negativ. Du låter arg när du är positiv, Micke Räsinen. Ja. Det gör inte alls. Ja, det är, för er som inte vet vem Micke Räsinen är så behöver ni inte googla det heller. Men han sitter bra två och är glad på ett arg sätt, kan jag säga. Ja, du, lakrisbutiken. Vilken av dem? Alla, nej. Alla, för du har en lakrisbutik. Choklad och lakris. Choklad och lakris. Hur kommer du säga att Micke Räsinen hittar hit första gången på 8 år? Vad han denna ära? Det är Mattias Heldervik. Okay, det säger också med ett leende på läpparna. Det är ändå schysst att man får in lite folk från Gävle. Så kommer Micke Räsinen. Mm. Han bara älskar folk från Gävle. Mm. Vilka är från Gävle? Det är Rolf Lassgård är från Gävle. Jajamän. Thomas Dileva från Gävle. Ja. Ja, det är de två. Ja. Och Mattias Heldervik. Tre stycken hustrumisshandlare i samma. Sen ska jag på första gånger. En jätterolig gånger som är med i kollektivet Gasta. En Sveriges bästa humorklubb i mitt tycke. Efter den här då. Sveriges bästa humorklubb efter den här då. Alltså Gasta i Gävle, Sveriges bästa humorklubb efter den här. Ja, det var roligare förra gången. Ja, du sitter kvar där. Sen, vi kan väl börja med Henrik så kan vi ta den till lakridsvokalen bakom. Vi får applådera där. Till en keps, perfekt. Du, det är otroligt ovanligt. Och det kan ni applådera mer? Vi kan väl håll på er på play. Vi börjar ljuda lite. Välkommen på scenen, Mattias Heldervik! Ja, jävla hustrumisshandel. Nu bor jag hos pappa Dier den här helgen. Så att, så de räknar mig också, så jag fick åka på Vasamuseet. Så att jag tycker att det är extra kul att komma hemifrån. Jag är själv. Jag har nyligen kommit på att jag är tydligen lite obehaglig. Nu har vi inte det problemet idag, men du fattar. Jo. Jag tror att hon var duktig på att sjunga.
Oh, kolla vad dåligt jag skämtar. Tack så jättemycket för många tjejer. Jävlar! Vi öppnar den här dörren så får ni göra det. Åh gud vad du, han låter mer än vad vi gör med mick. Toalett-tå nu. Börja donera, följ på oss en sån tål. Och vem som upp och ser Kristoffer Fannis! Hallå! Hej! Jag har suttit som en liten hundvalp i hörnet där sen Nisse sa åt mig. Nu är det kaos. Den här killen han spelar mycket maracas. Att jag är ute och aktiverar. Ja, kissa lite. Jag berättade inte ens för honom att han hade skit i handfatet. Tack så jättemycket. Jag har en bra publik. Kul att vara här. Kristoffer Fannis! Är du inte lite för nära? Ja... Det var en väldigt speciell kväll tycker jag. Det var väldigt, vet, om man var tyst, då var alla andra också tysta. Sen när man drog ett skämt fortsatte de vara tysta. Du har ju varit här jättemånga gånger. Det var den klasigaste kvällen. Här. Ja, det var det. Det var det faktiskt. Och så att, jag förstörde allting för dig. Nej, du var ju såhär, du. Fan, du låter som Thomas Oredsson på rösten. Ja, väldigt lik Thomas Oredsson. Han ser ut lite som en blandning. Av Jobby och Thomas Oredsson. Ja! Yeah. Det är vem Oredan är. Han kommer en av de första med Adde och Lenny och Badde. Jo, nej men... Han jag... snackar, vad fan! Och det är mycket längre. Det känns inget kul längre. Han pratade med en lärare i, ja, men för 2 veckor sedan på Gasta. Och så, ja men det är så, ja, du har läst, och du har ju gått på lärarhögskolan. Läst mycket. Mycket onödigt. Jag älskar Oredan. Ja, jag med.